Ska du ut? Nej, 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 nej. Ska du ut? Ska du ut? Oj, oj, oj. Vart tog du vägen nu? Ska du ut? Vill du ut? Vill du ut? Det är klart du vill ut. Det är därför går och stryker du. Och så kommer du till mig. Som står i pyjamas. Ja. Nej, luktar inte i dem. Pappa springer till dem. Sötis. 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 Du måste säga hej till alla tittare. Säg hej till alla tittare. Ruben. Kom. Säg hej. Säg hej. Ja, hälsa. Hej. Ja, du min lilla bubbelkupp. Lite till bara. Bravo, du duktig katt. Och så lägger du det så söt.